Så, då har vi hantverksbira tillbaka med nationaldagsbira nummer 3. Och då har vi med oss något... Finns det någon svenska längre än du ser? Ja, det finns det säkert. Kanske det gör det, kanske. Ja. Men då har vi i alla fall gött ennaölet från Odd Island. Där Glennusén var en av dem som tog fram smakprofilen, så att säga. Ja, ja, den är jävligt god. Den är jävligt god. Om du tittar på bilden så tror jag du syns där någonstans också. Ja, ja, det är någonstans där. Ja, han sitter där och liksom glassar som han brukar. Men erkänn att det är en god bild under Ölsparsbron där. Ja, ja, absolut. Röda Sten borde vara någonstans där. Jajamän, jajamän. Sitter och häckar på den, såg jag. Riktig Göteborg. Det är en ljuslager, en alla Dortmunder-stil. Johan, du får hälla upp, hålla upp glasen, menar jag. Kan jag göra. Glenn, du får bara smaka, för du ska köra bil. Tack, jag ska köra det sen, ja. Yep. Så, det är så jävla färg. Gärna ta hela den. Ja, det får du inte, så. Snygga glas från Artglas Vista. Det är ju Rastal Lawrence. Jävligt trevlig, alltså. Säger du, Glenn? Vad tycker du om denna, då? Vad tycker du om denna, Glenn? Jag har inte varit med och gjort den. Den är så jävla god. Men det är ingen öl som man dricker en hel kväll, utan man tar 3, 4, 5 kanske. Sen får man ta något annat. Det är så många vi dricker på helt kväll. Sen brukar det väl stoppa. De är rätt starka, de här. Alltså, ja. Men det smakar mycket. 5,5%. Går in på en 28 spänn ungefär. Lite priser för ljuslager, tycker en del. Men det får mycket mer smak. Ja. Och där är i Lindomen. Ska vi skåla den här, eller? Jag tycker. Ja. Trevlig nation. Längta. Ha det gött, Gebs. Skål. Ja, den torr och fin och blommig och... Den är sketgod. Sketgod. Yep. Och den har lite modern touch, för du har lite mer citrus i den humlen och lite kanske grapefrukt bakom. Nu är inte jag någon ölexpert, men det smakar gött. Ja, men det är det viktigaste. Vi har inte varit expert för att tycka. Det smakar gött. Du kan skriva det på nästa bok kanske. Det smakar gött. Ja. Den här är också purfärsk. Den är bara 2 veckor gammal, så den är precis så bra som den ska vara. Vi tackar ju Glenn såklart för det fantastiska insticket. Det smakar gött. Ja, framförallt mitt jobb bakom det här. När jag stod på bryggeriet här och grävde. Och vi sparade runt med slavar. Och du satt i stolen på bilden. Slavar. Slevar, menar jag. Inte slavar. Ta nu det lugnt på nationaldagen. Drick inte mer än 3, 4, 5 sådana här. Nej, sådana räcker. Ja, det är bra. Yes. Skål på er. Tja. Tja. Bra.